Hej, Sofie Sarenbrant här. Missa inte Limited Edition. Det är en specialutgåva av min bok Bakom din rygg. I ett exklusivt utförande i silver och med massa bonusmaterial på slutet. Den är alltså lite snyggare och lite bättre. Ja, upplösningen är lite vassare och även intrigen måste jag säga, eller? Ja, alltså, nej, nu blir det ju konstigt. Alltså, det är klart att det är samma bok som den andra, men den är ändå lite bättre och lite fylligare. Ja, hur som helst. Den finns hos Bokus i begränsad upplaga. Missa inte det. Det är först till kvarn som gäller.